Jag fick Zeus, vad är det? Jag fick också Zeus. These damage to units, the damage will be increased after each cast. Jag kör Luna igen, hon verkar ganska bra. Luna fick jag också väldigt bra. Jag refreshar faktiskt. Vänta. Naga Siren. Ja, man får refresha. Visst inte ens man fick refresha. Hur många gånger fick man refresha? Jag vet inte, jag refreshar bara en gång. Ja. Men om mina... Fan om mina inställningar fuckats upp igen. Razor! Igen, man måste nästan ta Razor, man får vara annars. Tinker. Feel the earth. Mina inställningar fuckar igen. Det driver mig. Let's go. Jag tycker inte om det där med att det blir för komplicerat, man kan byta plats på spelsen och så. Vilken ord man ska göra. What the fuck, Chaos Knight? Han måste spåna in massa Chaos Knight. Fan, jag blev bankad av Razor. Jag blev bankad med Razor. Där är ju min Dawnbreaker. En god vän. Blur, vad har så jag? Eftersom jag kör såhär Dota, autochess, så här, jag tänker alltid att Tusk är skit, för han kostar bara ett. Det är skit. Nu plockar jag aldrig Tusk. Nej, eller hur? Man tänker ju fortfarande i autochess-termer alltså. Vad betyder den skölden? Är det en tank eller vad fan är det? Warrior, den jäveln, vad fan är den jäveln? Då måste jag köpa och titta vad det är. Den jäveln är en warrior, vad fan är den där jäveln då? Support! Han smäller upp i frontlinjen. Ja, jag får. Damage! Vi ser upp tror du? Damagen! What the fuck? Varför är damage disruptor? Disruptor! Han är support. En ax. En terrorblat. Ja. Jag är nästan med value för pengarna och levela upp tavern här alltså. Hur fan använder man lightning bolten? Jaha, jag köper den bara, okej. Okay. Så kör rank. Krit. Nas. Just nu alltså. Fan vilken smuk damage. Ni fan jag vann, jag hade två innan, han hade bara en. Eller han hade tre, jag hade två innan, jag vann ändå. Fan den lyser upp då, damage är inte att leka. Satan vad smukar det på. Kunka! Ja, kunka ska vi köra. Fan. Gammal kunka. Ja, man är ju lite sugen på en kunka alltså. Nu har ingen damage, jag har en tank och en support. Jag måste göra någon deeps. An old vessel, but more than seaworthy. Vi har en Razor, en Dawnbreaker, en Dragon Knight. Sen ska jag köpa en kunka och kanske en Omni Knight kanske. Jag vet inte vad Omni Knight gör på det här. Det är väl hila typ. Jag vet inte vad. Så damage. Han har fyra gubbar in. Han har någon där. Jag ska köra som en jävla crit-nasus nu så det finns inte. Det ska vara one-shotta alla så. Dunk! Vägrar hans pug. Dunk ser då. Han har lifesteal. Ska vi prova den igen? The heat is on. Oh my god! Mygod. Vad är det som gör damage? Jag mosar hela hans lag på myliska. Alltså Disrupten och Tidehunten, alltså det är... Disrupten är OP. Disrupten är broken alltså. Det verkar inte bättre. Den AOE'n alltså, det är ju... What the fuck är det som händer ens? Alltså? Det där var ju bara crazy. Void incarnate.
Det går inte stacka upp gubbar alltså på samma ställe. Det kan jag säga. Nu, han one-shotade min frontline direkt. Så fort gamet började så blev min frontline totalt one-shotad. Ja, jag skiter i att byta plats på spelsen. Har du gjort det någon gång? Plats? Byta plats på spelsen. Vilken ordning de ska göra med. What the fuck? Ja, nej. Förra gamet bara får jag runt och bara tryck till lite. Jag vet inte hur. Vad gör de för? Han har Cerroblop nästan one-shot. Fan vad jag bankar just nu alltså. Holy shit. Bank. Jag har inte köpt ett enda item, men det kanske man skulle göra. Äta. Spell damage. Överskattat. Vem vill ha spell damage? Jag dissar upp det. Manaregg. Mana. Jag kör Lina Carey, vet du, det är Lown. Är det en bra komp? Två Warriors, en Support, en Magi och en Assassin. Ja, fyra Warriors och en Support. Fuck you. Jag har en... Varför är det Razer? Varför är det Razer en Warrior eller vad? Nej. Jo. Varför är det Razer en Warrior? Fan, nu blir jag bankad eller någonting. Vem fan är det där? Sundown. Det är fucking Razer en Warrior. Helvet. Jag tar blad, alltså odödlig. Fan, jag vann mot attackhelikoptern. Och Earthshaker. Come on, bro. Evasion. Jag hypade för Windows 11, eller? Mega. Är du hypad för Windows 11? Nej. De skulle inte släppa någon mer version. Kommer Windows 11 nu? Alltså min Dragonite blir one-shotad varje game i början alltså. Direkt när det startar så blir han one-shotad. Vad som händer? Får jag möta han igen? Han tar mig den här gången. Jag söker. Jag vet inte, Razer känns ju lite som en... Razer typ en fiskalgubbe eller? Det verkar inte som att det är en warrior, så det verkar ju vara det. Ja, han är det alltså. Han typ vevar ju han. Han vevar sönder alltså. Jag måste gömma min DK, alltså han blir ju one-shotad. Han blir alltid one-shotad, nu med alltså. Kan man se vem som gör top division, DPS i laget? Ja, ser du det? Var någonstans? I höger. Nu sätter jag min DK längst bak, han ska fan inte dö av det. Han gör minst damage för att han blir one-shotad varenda jävla gång. Egentligen kanske inte blad DK, jag kan bara satsa på Razer istället. Verkar ju som att DK suger det. Ja, nej, där är han, ja. Äckliga jävla gubben. Jag tror jag banket. Disruptor är bara vidare, alltså. Det är bara absolut vidigt.
Fan, jag tar ju fel items, jag gör ju definitivt fel items. Ja, det jag får. Jag har inga magi-items när jag kör magi-build. Är det turbulent? 5 jag måste byta ut han alltså, mot en annan. Ut ekon alltså. Level 14 Razer längst bak. Jajamän. Jag får åka alltså. Nej, alltså den där jävla destructen är ju bara totalt broken. Stunden den ska upp för. Nice. Hon verkar inte så bra faktiskt, man ska helt enkelt. Men känns som att jag inte riktigt kan byta ut den heller. Razen är den enda som gör damage. Det är fan lite omega alltså. Ganska omega alltså. Ja, där ser man damagen. Okay. Det är för fan min jävla Worldbreaker som gör mest damage. Men Lina gör lite damage med. Inga goda items här. Disruptor du one-shot innan den sann upp. Alltså, om man kunde banna Disruptor. Vet du vad min lina gör damage? Jag vet. Ja, det går inte att göra någonting mot Disruptor. Alltså, Disruptor dödar hemma ett lag. En level 6 Disruptor räcker, vet du. Du dör hemma ett lag. Hans terrorblad bankar av mig. Jävlar. Hans terrorblad står AFK i hörnet hela rundan tills han var typ 1 mot 5 och sen one-shot han alltid har. Tinker. Så jag hittar ju bara så mycket uppgradering till mina gubbar så jag får ju aldrig köpa items. Azul Curious vet du. Den låser vi. That one we lock. Det är ganska omega här alltså. Fortfarande level 6 kunkar ifrån, den fan ska man inte. Min Dawnbreaker är ju ganska omega stark, men det är, hon blir one, så hon blir one shot utan för. Fan tar jag damage av, vad är det för någonting? Nu fick jag möta han som ligger näst sist, äntligen kan jag vinna. Jävlar vad jag blir bankad, han har ju pass. Ja. 5 så här, så det verkar nästan ha. Bättre att köpa items än att levela upp. Gubbe. Guilty. Fuck it. Fan, det var som började veva nu alltså. Rä som började veva är det. Chaos Knight, jag har inte sett. Ägon. Längs som en sån jävel. Jag tror att fan vi ska ha en Dagon alltså. Beast, life to attack, the damage for hell. Det är ju rätt beast.
se. Fan, tre stycken över 22 ax ifrån. Fan, jag åker nog upp. Här blir det OP. Åh, tror jag blir det OP. Han låg inte ut. Nej. Fan vad jag hatar. Det är vissa gubbar verkar som alla kör. Det är Disruptor, nummer ett. Disruptor totalt broken. Han gör typ 350 damage i sekunden med sin jävla grej och alla hamnar i den hela tiden. Och sen har du nummer två, Tidehunter. Kör alla också. Tidehunter, inte sant. Tidehunter, Disruptor, Pudge är också populär. Och sen är det Terrorblade. Det är liksom de tre alla kör. Kolla på liksom vad alla kör. Alla kör dem. Alla kör en Disruptor, en Tidehunter. Varenda en. De är ju uppenbarligen totalt broken. Ja. Det var Tider inte så jag stun. Han lägger den direkt när han kommer. Och han stunnar alla och skadar dem. Disruptor så jävla spel. Så är det, den täcker typ 80% av mappen på dig. Det är helt galet. Spelet är ju inte balanserat, fan. Hela kinesjävla kan inte balansera ett spel. Balans, jo. Pudge tar han ju bara som en tank, typ. Axe med. Och snäst nu, men jag har ju satt massa jävla items på X, what the fuck. Massa damage items och grejer. Shot him in the shot. Så han, det är hans terrorblad, han står och sover hela runden och sen vaknar han upp och bankar av. Det kolla! Vi kollar på disco-dildo, vad som händer. Jag fattar inte. Hans terrorblad står och sover tills allt hans har dött. Alla mina lever och hans terrorblad vaknar och bankar av allt. Det var. What? Vem?